Hej! Erik Jonsson heter jag. Jag jobbar på produktavdelningen på Assa Abloy. Och här idag ska vi prata lite om Click Remote och hur det kan användas inom kritisk infrastruktur och de företag som finns inom den branschen. Kritisk infrastruktur idag är en verksamhet som är under stor förändring. Det kan vara kraftbolag som har nya krav på sig att bredda de behoven som finns med kommande till exempel elbilar och större krav på kraftöverföringen i Sverige. Det är telekombolag som arbetar med utrullningen av 5G-nätverk. Och det är vattenbolag som har ständigt nya lagkrav att förhålla sig till. Gemensamt för de här branscherna är att de förlitar sig väldigt mycket och mer idag än någonsin på underentreprenörer. Alltså de har inte längre alltid intern personal som sköter deras verksamhet. Och för att hålla koll på de här underentreprenörerna så behöver de spårbarhet på sina utrymmen och de fastigheterna som entreprenörerna har tillgång till. Och det kan vara att de vill veta till exempel när en person kom till jobbet eller när ett uppdrag slutfördes. Eller till och med när ett hänglås faktiskt öppnades i tiden. Och det här är en föränderlig verksamhet. De har ständigt ombyggnationer och nybyggnationer i sina lokaler. Och de är beroende av flera olika typer av säkerhetssystem. Det kan vara passersystem naturligtvis. De har låssystem, både mekaniska, äldre och nya digitala. Och även brand- och inbrottslarm. Sen har de också dörrar med väldigt skilda behov. De har utrymmen som har vissa klassificeringar, som till exempel högspänning, lågspänning och olika behörigheter för sin personal som måste kunna frånskiljas. De har utrymmen som hanterar till exempel färskvatten. Och de har även utrymmen där man behöver viss typ av säkerhetsklassning, som SUA-klassning till exempel. Det finns även en spridning mellan det som är känsligt och det som är skyddsvärt. Och det kan vara driftutrymmen som har väldigt stor påverkan men som öppnas väldigt, väldigt sällan för en inspektion eller liknande. Sen är det så att i de här verksamheterna så delar man ofta utrymmen också med andra. Och det kan finnas externa hyresgäster, det kan vara extern driftpersonal eller att man har teknikutrymmen med driftpersonal från andra organisationer. Och allt det här behöver man kunna hantera på ett digitalt och modernt sätt. De här branscherna har specifika kundkrav när det gäller låssystem. Kritisk infrastruktur har tekniska utrymmen och de tekniska utrymmena har inte alltid möjlighet att digitaliseras genom passersystem. Det kan vara utrymmen dit tanken om ett passersystem inte riktigt når. Det är det där enskilda hänglåset som hänger ute på en teknikbod mitt i ingenstans. Det är utrymmen som öppnas alldeles för sällan för att det ska vara kostnadseffektivt att faktiskt investera i en passersystemslösning. Och likväl så har vi krav på att det ska finnas spårbarhet, loggfunktion och möjlighet att digitalt spärra bort nycklar som inte längre ska ha behörighet. Det finns även en stor del i den här infrastrukturen som har passerdörrar där det även sitter en låscylinder i dörren. Och den låscylindern är allt för ofta mekanisk. Alltså att det finns en mekanisk nyckel till den här dörren där man obemärkt egentligen kan gå igenom och ta sig förbi passersystemets egenskaper. Där vill vi istället ha någonting som är digitalt och någonting som är spårbart. Det finns även ett stort behov för de här kunderna att integrera låssystemet med de övriga digitala systemen. Passersystemet, larmet och så vidare. Och då är det viktigt att det här låssystemet har möjlighet för integration, öppna API:er
och att man kan bygga en egen skräddarsydd företagsunik lösning. Med Click Remote så finns det även möjlighet att kombinera de mekaniska låsen till samma nyckel som öppnar de digitala. Och det är en stor fördel, för vi vill bara ha en nyckel med oss. Vi vill inte ha en knippa så som det var förr, utan en nyckel ger mig behörighet till alla de utrymmena som jag arbetar i för tillfället. Vill man sedan i de här utrymmena släppa in 2 typer av användargrupper så finns det även en produkt som heter Assa Abloy Sherlock som gör att den dörren kan behålla sin nuvarande mekaniska cylinder med de nycklarna som för den delen är utdelade till den cylindern. Men jag kan på ett enkelt och smidigt sätt släppa in en ny användargrupp i dörren där jag kan ha bättre koll med en digital servicecylinder i Sherlocken och fortfarande ha kvar samma mekaniska cylinder på samma dörr. För att ytterligare effektivisera den här nyckelhanteringen så är det många företag också som väljer att investera i nyckelskåp. Då kan användarna på ett smidigt sätt hämta ut nycklarna när de behöver eller när de startar sitt arbetspass. De validerar sedan nycklarna och får de rättigheter som de behöver just bara för det passet. Och de slipper ta med sig nycklar som har behörigheter som är onödiga hem. Med en digital nyckelhantering så minskar den totala omsättningen av nycklar i verksamheten. Man kan ha nycklar som finns ute hos en entreprenör, men de är inaktiva. Man kan ha nycklar som är inlåsta i nyckelskåp som också inte har några behörigheter, utan entreprenörerna och personalen får behörigheterna digitalt när de ska utföra ett arbete. Och det är också väldigt enkelt att spärra bort nycklar som inte längre ska vara aktiva. Och det här kan vi även göra på distans. Vi behöver alltså inte besöka några lås ute i verksamheten, utan vi kan ha nycklar som inaktiveras helt automatiskt. Vi kan även ha utrymmen i fastigheterna där det finns befintliga låssystem. Men vi väljer att uppgradera ett visst fåtal cylindrar och lås och bli digitala där vi ser de behoven. Och då har vi något som vi kallar för låssystem i låssystemet. Alltså ett visst fåtal utrymmen där man ser ett behov av att kunna ha en ökad spårbarhet på de personerna som ska besöka just de utrymmena. Varför köper då kunderna Click Remote? Jo, det är kunder som hanterar kritisk infrastruktur och de väljer ofta Click Remote för några av de vanligaste anledningarna. De har krav på spårbarhet från antingen sin egen verksamhet eller lagkrav. De hanterar känsliga samhällskritiska utrymmen där ingenting får gå fel och där det krävs att kunna följa upp och återrapportera när man gör misstag. De har behov av att kunna ge tidsbegränsade behörigheter, alltså behörigheter som gäller enligt schema eller som löper ut efter en viss tid. Så att inte nycklar finns ute och är kvarglömda hos någon där de kan vara potentiellt farliga. Man har mycket tillfällig personal som arbetar i projekt eller tillfälligt inom verksamheten. Och de nycklarna ska inte heller få finnas kvar efter att projektet är avslutat. För dessa dörrar går det även utmärkt att kombinera den befintliga mekaniska cylindern i dörren med en Sherlock-cylinder med klick. Då kan man släppa in en ny användargrupp där man kan ha spårbarhet och digital funktion medan den befintliga användargruppen inte behöver få ut nya nycklar. Och naturligtvis så har man en föränderlig verksamhet. Man vill kunna förändra en persons behörighet på digitalt sätt utefter att personen ändrar sin befattning. Click Remote finns ju även för hänglås med digital funktion och många utrymmen de kommer aldrig att kunna nås av passersystemet. Det är helt enkelt inte kostnadseffektivt och hänglås kan vara ett sådant utrymme som öppnas och stängs hundratals gånger på en vecka men helt utan loggfiler eller spårbarhet när en entreprenör är där och arbetar. Då är Click Remote ett bra alternativ. De allra flesta hänglås finns även på otillgängliga platser
där resvägen kan vara lång och där vill man inte ha en lösning som har batterier. Vi har även andra tillfällen där Click Remote passar bra. Och inom de här typerna av fastigheter så finns det en hel del passerdörrar. Och i alla dörrar så finns det ett uttag för en cylinder. Och när den cylindern är mekanisk, då har man möjlighet till ett tillträde som är icke spårbart. Där kan istället en digital Click Remote-cylinder göra det tillträdet fullt spårbart och hanterat. Och har man då behov av att nödöppna den dörren och förbigå passersystemet så kan man göra det på ett kontrollerat sätt. Om man använder den mekaniska cylindern i en passersystemsdörr så kommer passersystemet att indikera ett ogiltigt tillträde. Vill man istället ha en kontrollerad passage så kan man använda en digital Click Remote-cylinder och få spårbarhet och logg på när tillträdet skedde. Vi har även de mekaniska möjligheterna med Click Remote där en och samma nyckel kan kombineras att öppna både rent mekaniska cylindrar som sitter i dörr eller elektromekaniska digitala Click Remote-cylindrar. Och det kan vara utrymmen som inte har samma behov av loggfunktion, spårbarhet och att kunna spärra nycklar i just de utrymmena. Det kan vara utrymmen som saknar skyddsvärde eller som skyddas av ett skalskydd eller annat skyddande system. Inom telekombranschen är det också väldigt vanligt att man är ägare av utrustning som sitter i eller uppmonterad på någon annans fastighet. Och att sköta tillträdet till den här fastigheten kan vara en utmaning. Man vill ogärna ha och hantera den fastighetsägarens nycklar då det innebär en säkerhetsrisk. Med Click Remote och ASSA ABLOY ShareLock kan man istället gå i den här fastighetens dörr med sin eget nyckelsystem. Den befintliga fastighetens cylinder kan fortfarande sitta kvar, men i den digitala servicecylindern i ShareLock släpper man in den aktuella teknikern eller användargruppen som ska ha tillgång till den här antennen, masten eller vad det nu ska vara för någonting. För verksamheter med en stor geografisk spridning med utrymmen utspridda över till exempel hela kommunen så är valideringsfunktionen en kraftfull funktion. Den gör att användaren kan ha en tidsbegränsad access i till exempel en arbetsvecka, 14 dagar eller upp till en månad beroende på verksamhetens krav. Och efter att tiden har löpt ut så måste användaren uppdatera sin nyckel igen för att få förlängd access. Det här kan göras både mobilt och via centralt anslutna uppdateringsenheter som finns i verksamheten. Kunder med en befintlig hantering i nyckelskåp kan även frigöra ett stort antal nyckelplatser med hjälp av Click Remote. Click Remote är vad vi kallar en One Key Solution, där tanken är att man inte ska behöva gå runt med stora och betungande nyckelknippor, utan en användare har tillgång till en nyckel som ger möjlighet att öppna alla de utrymmen som för tillfället behövs för den personen. Så verksamheter som hanterar samhällskritisk infrastruktur kan med fördel byta till Click Remote för att hantera loggning, spårbarhet, digital spärrning av nycklar och effektivisering av sina entreprenörer. Om ni vill veta mer om Click Remote, ta kontakt med oss på ASSA ABLOY.